112. Ja, SS, رئيس المافيا träffat. Är det allt bra med er? Vad sa du nu? Är det allt bra med er? Vad är det för något som har hänt? Vad vill du hjälp? Det händer mycket. Snart det är krig från fucking Ryssland, mannen, i Sverige. Jag ville bringa polisen om ni kan. Jag är en krigare, ni vet. Ni känner mig vem jag är. Reis Mafia från Afghanistan. Jag är krigare. Jag vill veta om ni ska ge vapen till oss så att vi ska kriga eller nej. Du har ringt fel. Du kan inte ringa in på Sveriges nödnummer. Hit ringer man bara om det är fara för liv här och nu. Okej, vilken nummer jag ska ringa? Jag har inte nummerupplysningen. Du får googla. Upplysningar, va? Du får googla Vad ska jag googla? hur du ska gå tillväga. Vi lägger på nu. Vadå hur vi ska gå? Okej, brorsan. Säg kort vad du vill ha hjälp med. Vad gäller ditt ärende? Jag vill prata med fucking Naina Madapasa. Koppla mig med polisen. Ja, du har ringt polisens icke-akuta nummer 114 14. Hur kan vi hjälpa dig? Ni kan hjälpa mig, ni måste hjälpa mig med grejer som du behöver inte veta. Jag vill prata med Aina. Vem är du, mannen? Du är en robotman, din pita, mannen. Okej, kan du berätta lite mer? Nej, jag vill inte berätta till dig. Jag vill berätta med Aina Madapasa. Koppla mig med vuxen. Ditt samtal kopplas nu till en av våra handläggare. Polisen, du talar med Emre. Ja, tjena Emre. Är allt bra Madapasa? Om allt är bra med min mamma och pappa. Nej, jag sa allt bra med dig Madapasa. En gång till, jag uppfattar inte. Är allt bra med dig, min Madapasa? Allting är bra med mig, tack. Härligt. Det är fett bra med mig. Och du vet, jag ville prata med Aina. Jag har ringt fel nummer, akutnummer var inte 112. Och de sa till mig att jag ska ringa 114 14. Ja. Du vet, det är så här. Jag hörde från folk, från alla, och jag har sett att det kommer krig till Sverige. Och du vet, jag är en krigare från fucking Afghanistan. Reis Mafia right now in Sweden. Och jag vill veta om polisen ska hjälpa oss när det kommer krig. Vi vill kriga för Sverige. Vi måste få vapen, mannen. Du verkar inte ha något polishjälp. Du får ringa tillbaka när det är något polis. Ja, vadå? Chilla. Vänta, jag ska prata med dig. Chilla. Vart jag ska ringa om det ska komma krig? Vartifrån vi ska ta vapen, mannen? Vartifrån? Du får prata med respekt först. Ja, okej. Vilken respekt? Jag pratar så här med min pappa också. Jag pratar så här. Okej, då kommer jag lägga på samtalet. Ja, men vem jag ska ringa? Chilla. Vad är det passa? Chilla lite. Lägg inte på. Motherfucking passa. Ja, okej. Jag ska prata med respekt att de ska ge mig vapen. Chilla. Jag ska prata med fucking respekt. Ja, jag ska prata med det. Till polisen. For help in English, press 5. Säg kort vad du vill ha hjälp med. Vad gäller ditt ärende? Koppla mig med telefonist. Okej. Ja, jag ska strax koppla fram dig. Okej, tack så mycket min sanna Omaideka. Du ska vara käften, mannen. Okej, kan du berätta lite mer? Nej, bara koppla mig med telefonist. Jag vill berätta till dem min Madapasa. Okej. Ditt samtal kopplas nu till växeloperatör. Ditt samtal är placerat i kö och vi tar hand om det så snart vi kan. Your call has been placed in queue. Please hold. Väntetiden beräknas till mindre än 5 minuter. Okej, Du det är har just nu köplats 1. Okej. Vi ska se vart de kan hjälpa oss med vapen, mannen. Polisen, du talar med Emre.
Emre, kolla, jag ska prata med respekt nu. Kolla, chilla. Jag ska inte prata. Jag ska försöka. Du vet, jag kan inte om jag ska försöka också. Men det är svårt. Så för att jag pratar hela tiden så här. Men vi ska prata med respekt. Hur jag ska göra om det ska komma krig? Hur jag ska göra? Hur vi ska få vapen? Du vet, jag är en krigare. Jag vill kriga för Sverige. Jag måste ha vapen när jag ska kriga när det kommer krig. Och du vet, när som helst det kommer krig. Du får kontakta Försvarsmakten då i så fall. Försvarsmakten, vad betyder det? Kan du skicka ett sms eller till mig? Va? Nej, du får söka på dig själv. Om du googlar Försvarsmakten. Försvarsmakten? Ja, Försvarsmakten. Försvarsmakten. Min fucking bra. Ömri madapasa. Kärlek till det. Jävla hej du mannen. Försvarsmakten, folket. Vad heter Försvarsmakten? Vem kan googla och skriva Försvarsmakten? Vad betyder det? Googla om ni är snäll. Googla till mig. Jag ska ringa Försvarsmakten. Jag ska se om de ska ge mig vapen. Om de ska inte ge mig, jag kan köpa själv. För ni vet, det är inte lätt. Jag känner många som kan få nu. Om jag ska ringa Madapasa. Jag behöver en kalash. Jag behöver en fucking Madapasa. Okej, när? Vart? Hur många brorsan? Men jag vill att polisen ska ge mig nummer, mannen. Polis ska ge mig vapen, mannen. Den där Försvarsmakten eller vad heter den här? Försvarsmakten. 11 80 800. Vänta, chilla. 81 001 00. Ja. Det är Försvarsmakten, brorsan. Pengar på ditt konto. Nej, men det var Nej, det går inte Försvarsmakten. Det är Madapasa-makten. Chilla. 911. Något samtal. Så F1 var intressant. Vad heter det? Jag ringde igen för jag ville ringa Försvarsmakten, mannen. Vad heter den här platsen? Vilken nummer jag ska ringa? Ringer vi Försvarsmakten? Försvarsmakten, jag vet inte. Polisen sa till mig jag ska ringa där. Okej, vad gäller det då? Det gäller, jag ville säga till polisen att det kommer kriget snart. Jag är en krigare från Afghanistan och jag vill kriga för Sverige. Hur vi ska få vapen, mannen? Vi måste veta. Från polisen eller från Försvarsmakten eller från någonstans. Vi måste veta när det kommer krig. När som helst det kommer krig. Jag har det och jag har sett. Det finns en plats. De sa. Då har du kommit fel. Okej. Det är Sveriges nödnummer. Ja. Kärlek till min mat. Hej. Det är inte detsamma. Jävla hej då, man bara. Min mat passar. Försvarsmakten. Ni ger mig fel nummer. Era fucking Försvarsmakten, mannen. Vilken nummer jag ska ringa Försvarsmakten? Okej, ge mig. Vänta, chilla. 019 39 35 00. Okej, jalla. Mina pengar är slut på den här fucking samtal, mannen. Försvarsmakten funkar inte. Pengar på ditt kontantkort för att koppla upp ditt samtal. Jag måste ringa någon och fixa till min fucking Försvarsmakten, mannen. Okej, det går inte nu, folket, för min samtal är slut. Leverantörskompaniet!